Skarsholms kyrka 2020, en annorlunda julafton och samtidigt så igenkännande. Vi ska hälsa alltså julen välkommen in i våra liv, trots allt. Välkommen in i våra liv med hjälp av Josef, Maria och de kända djuren i stallet. Med hjälp av Caroline Krook får vi våra händer till knäppta händer. Kristus, låt ljuset från din krubba fylla oss så att vi uträttar dina ärenden på jorden. Gud är barnet i krubban. Jag förstår det inte, men jag vilar i förundran, i stilla tillbedjan. O Gud, jag ber till dig för dem för vilken julen är oro, bekymmer och splittring. Se till barnen i de familjer där mamma och pappa inte kan vara tillsammans. Trösta far och morföräldrar som inte får träffa sina barnbarn. Sänd ljus och hopp till ensamma och sjuka. I Jesu namn. Amen. Nu sover stad, nu sover land och överallt står snön i brand. Som alltid börjar vi alltså i Nasaret hos Josef och Maria. Då visar vi upp de figurerna Bengt och Katarina.
Josef och Maria i Nasaret. Det är mörkt, det är kallt, det är oro. Augustus har kallat samman folket till folkräkning. Det finns en rädsla i leden. Och då vet vi att både Josef och Maria väntar någonting stort. Maria bär ut barn. Och en åsna får bära Maria. Och det bär väg till Betlehem. Och när de kommer fram till Betlehem är alla dörrar stängda. Dock inte alla dörrar som ni ser. Stallet, djurens värme, där är de välkomna. Och plötsligt, där mitt i mörkret, mitt i natten, så föder alltså Maria ett gossebarn. Och hon lindar gossebarnet enligt traditionen. Det är mitt i natten. Och utanför så finns de hemlösa, alltså herdarna, som vaktar fåren. De hör glädjen och de kommer fram till stallet och böjer knä. Herdarna, de första som välkomnar Jesus Kristus. Och samtidigt om vi lyssnar så kan vi också höra, ja vadå? Jo, änglasången. Himlen fylls av änglasång. Och då som nu så sjungs om fred på jorden och frid inom dig och mig. Änglarnas budskap. Ja, där mitt i stallet, mitt i mörkret, i djurens värme, så visar Gud sin kärlek till dig och mig, även året 2020. Och jag minns Selma Lagerlöf. Hon sa så här till Selma när alla andra var på julottan. Du Selma, det är inte stora byggnader där det storslagna det hänger på, utan att vi har ögon som herdarna i stallet och att vi lyssnar på herdarnas vis till änglasången om fred på jorden. Då ska också du se Guds härlighet, Guds kärlek mitt ibland oss. Men du Bengt, ja. Du ställde en fråga förut. Ja, jag funderade på de här figurerna. Och du menar att de vise männen. Och det är ju poängen med hela den kristna tron, att kunna vänta. Vi får vänta till 13 jul. Innan de vise männen kommer fram. Men som sagt, stjärnan är tänd. Men de går i väntans tider. Ja, just det. Det är folk som hade mörkret ska se ett stort ljus. De får vänta. Så mina vänner, en god jul även 2020. Ger oss frid på jorden.
I julevangeliet så skrivet hos evangelisten Lukas. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. Vi sjunger vers 1 på psalm 114. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem och de greps av stor förfäran. Men ängeln sade till dem, var inte rädda, jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad, han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. Vi sjunger vers 2 på psalmen. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sade herdarna till varandra, låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sade. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Vers 3 på psalm 114. Thank you.
Vi ber tillsammans Herrens bön. Fader vår som är i himlen, helgat vare ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som oss vi förlåta den oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.